240 meter är väldigt djupt. Det är inte många som dyker på de djupen. Man dyker ner i miljöer som är omöjliga att besöka för den vanliga människan. Och ingen teknologi kan nå de platserna heller, så det är enda möjligheten att få se sådana ställen är att dyka. Vi vet ju aldrig vad som finns bakom nästa hörn eller vad som finns där nere. Sen är det ju en väldigt intressant miljö. Alltså, vi har skapat den, vad har vi lämnat kvar, hur ser det ut? Hur upplevs den idag? Men oftast är det de små sakerna som man inte riktigt hade tänkt sig skulle finnas där. Det är de som jag överraskar dem. Det är de som ger det lilla extra. Jag kopplar av väldigt mycket och nollställer hjärnan och känner mig väl aldrig så avkopplad som jag gör i vattnet. Det blir liksom, det finns inga externa faktorer, tankarna går inte på vardagsstress eller jobb, utan man är där och då. Och sen låter man tiden bara gå. Man förstår ju att folk har arbetat där. Det är ju som ett museum på sätt och vis. Man kan sätta sig in i gruvarbetarna, hur de hade på den tiden när de gick där nere och bröt malm och hacka. Det var nog inte jättekul för dem just då. Men för oss nu så är det ju väldigt fascinerande att få en tillbakablick på det. Koldioxidförgiftning, det är en av de farhågorna, så att liksom man tömmer inte den koldioxid som kroppen har producerat utan den ligger kvar i lungorna. Och sen så bygger man då gradvis på grund av dålig andning. Jag har känt av koldioxidförgiftning en gång då. Och det är ingenting man vill uppleva flera gånger, för du får ångest, dödsångest, det börjar klia i hela kroppen och du blir varm och du vill bara försvinna från platsen du är. Det är extremt obehagligt. Kan du inte kontrollera det och det eskalerar. Du kommer till slut till en paniksituation som du inte kan komma ur. Då. Det är en väldigt obehaglig känsla att locka ut för det. Min familj har väl i vissa stunder funderat på varför jag håller på med den här och varför jag dyker till de här i viss mån, eller ja, vissa karaktäriserar som extrema miljöer.
både djupa vrak och gruvor eller grottor. Inte alltid positivt inställda till det vi gör, men de tycker inte heller att det här är... De förstår varför jag gör det. Och de accepterar att jag tycker om det här och att jag är driven för det här. Men det är väl lite så att vi ska väl inte hindra varandra från att göra det som vi tycker om och det som vi brinner för. Utan vi ska försöka vara stöttande och uppmuntrande, och det tycker jag att jag i stora drag får hemifrån. Det är mycket som spelar in på det. Det är en utmaning att dyka i gruvor, absolut, men det man är ute efter är att få se någonting som ingen annan har möjlighet att se.